Det var en intressant artikel i Wall Street Journal om frihandel. Den fick mig att tänka på en bok jag läste förra året, Global Tilt. Är det så att frihandeln håller på att kollapsa eller håller den bara på att förändras? Tre snabba om hur vi kommer köpa varor av varandra framöver. För det första så finns det en stark antiglobalisering. globalisering så antifrihandelsrörelse som är bekant nästan över hela världen. Donald Trump är ju jättetydlig i USA men det finns i Kina och det finns väldigt starkt i Europa. Där Brexit vill delvis får ses som åtminstone en del av det. Även om de ju faktiskt vill ha mer frihandel på sina villkor eller något. Men för andra så har det där brutit en utveckling som styrde hela andra halvan av 1900-talet. Nämligen framväxten av de globala varumärkena. För de bygger på att man kan sälja standardiserade produkter eller tjänster, filmer och liknande eller vad det kan vara, över hela världen. Det har blivit svårare för man har fått mer lokal smak, man har fått mer lokal patos för lokala alternativ och man är uppbackad av stater som gärna ser att det är producerat på hemmaplan. Det där fanns på 1900-talet men det har fått en väldig kraft till exempel i Kina. Vilket för oss till det tredje. Och Det var här då som Global Tilt såg utvecklingen och har ganska många bra exempel på att det är så. Men är på väg mot ett läge där stora bolag diskuterar direkt med stora stater. Och Det var det som var nyheten i Wall Street Journal. Apple har kommit överens med Kina om hur Apple ska säljas i Kina och vilka fabriker som ska byggas och hur mycket som ska tillverkas. Allt för att få tillgång till den jättemarknaden. Så att Det är en ny sorts frihandel där parterna är stater och bolag, inte stater och stater. Det blir någonting att ta med när man börjar fundera på vilka vallgravar som finns runt bolagen man gillar. Är de starka nog att förhandla med starka stater? Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla.